Ja, vi ska titta lite på på andra gradsfunktioner och vi gör det från ett exempel. Vi höll på med andra gradsfunktioner i förra kursen, så vi tittar nu på det här utifrån exempel och ser om vi får med oss det vi behöver. Och vi ska göra det utifrån det här då. Undersök nedan andra gradsfunktion. Oj, andra gradsfunktioner. Funktion, så ska det ju vara naturligtvis. Besvara följande frågor. Var skär funktionen y-axeln? Har funktionen några nollställen? Ange koordinaterna för vertex. Då kommer vi till vad vertex är sen. Ange funktionens största respektive minsta värde. Största och minsta värde för funktionen. Det är alltså vilket är det största värdet som kan stå. Det här blir f av x. Vi börjar med att rita upp det tycker jag. X kvadrat minus 6x heter funktionen. Vi använder oss av GeoGebra. Vi skriver f av x är lika med x i kvadrat minus 6x. Använd jättegärna GeoGebra själva för att undersöka era funktioner. Då får vi upp en kurva som ser ut på det här sättet. Man kan dra lite grann så det blir lite enklare att se kanske. Så här har vi vår funktion. Vi ser här i GeoGebra att y-funktionens värde är 0 när x är 0. Här är ju funktionen negativ. Alltså funktionsvärdet är negativt. Det vill säga vi läser av ett negativt värde på y. Sen så går vi bort hit till när x är 6. Och där blir ju funktionens värde 0 igen. Så funktionsvärdet är 0 när x är 0 och när x är 6. Över 6 på x-axeln är ju då funktionens värde positivt, för vi läser av ett positivt värde på y-axeln. Och under 0 är det också positivt, för att vi läser av positivt på y-axeln. Och vi kan ju se här i grafen också då att funktionens minsta värde, vart får vi det? Jo, den borde vi få när x är 3. Och när x är 3, då hamnar vi här. Det här är vertex. Den punkten här kallas för vertex. Vertex. Och vi ser då att, om vi kommer ihåg att så ligger vertex ligger på symmetrilinjen. Symmetrilinjen är bara där, eftersom den här är likadan på båda sidorna. Man säger att funktionen speglar sig i symmetrilinjen. Så vet vi att från 3 till den nollpunkten så har vi likadant därifrån som vi har från 3 till den, fast åt andra hållet. Vi tittar nu och försöker besvara frågorna här. Nu ska vi se vart vi hamnar någonstans. Vi ska göra så här. Vi ska klippa in den här grafen så vi ser vad vi arbetar med. Oj. Vi tar rita in frågan. Klipp. Nu ska vi se. Här har vi våran funktion grafiskt. Och vi scrollar upp och tittar på frågeställningarna. Så. Rita. Var skär funktionen y-axeln? Ja, vi ser här. Här var är y-axeln? Och det här är ju y-axeln. Y. Här är x. Så vi ser ju att funktionen skär vid x är lika med 0. Vi kan ju väl titta här. Vad ska gälla då? Ja, när x är 0 då skär den y-axeln. Vi tittar vad vi får för värde om vi stoppar in x lika med 0. F av 0. Då får vi 0 i kvadrat minus 6 gånger 0. Och vi ser här att här står det 0. Så funktionens värde är 0. Det vill säga skär y-axeln vid 0. Okej, okay. Har funktionen några nollställen? Ja, nollställen det är ju när den skär x-axeln. Och här ser vi att den skär x-axeln och här ser vi att den skär x-axeln. I det fallet så är ju det faktiskt då y som är 0. Vi tittar, då sätter vi funktionsvärdet till 0. 0.
x kvadrat minus 6x. Det betyder ta reda på vid vilka x som värdet är 0. Vi ser här, vi kan faktorisera det här uttrycket så vi får 0, x, och vad ska det stå inom parentesen? Nu ska det stå x minus 6. Så vår första x är när funktionen är 0, är när x är 0, för då står det 0 gånger någonting som blir 0. Och vårt andra x är när det här inom den parentesen blir 0, det vill säga x minus 6. Vi kan, x2 minus 6 är lika med 0. Och vi ser då att x2 är lika med 6. Det vill säga när x är 0 och när x är 6, då har funktionen sina nollställen. Och det ser vi här i grafen. Här är funktionen 0. Och här har funktionen 0 i värde då. Ange koordinaterna för vertex. Ja, om vi skriver här nere C. Vertex är ju den punkt där den här andragradsfunktionen har sitt max eller minima. Det här är ju ett minima för det kommer på det här sättet. Går ner och vänder. Hade det varit en maxima hade den sett ut så här. Alltså gått uppifrån och ner. Men det här är ett minima. Så vad är koordinaterna för det? Och det måste ju då vara mitt emellan de här två nollställena. Alltså mitt mellan 6 och 0 är 3. Så vi vet då att x är lika med 3 för vertex. Men det är själva punkten som är vertex. Så vi måste räkna ut vilket y-värde den har. Då skriver vi då, och vi tar reda på funktionens värde när x är 3. Vi sätter in 3 i funktionens värde som är 3 i kvadrat. Vi får titta på funktionen. 3 i kvadrat minus 6 gånger 3. Minus 6 gånger 3. Vi fortsätter att räkna ut. F av 3 är då lika med 9. Minus, ja, 3 gånger 6 är 18. Så vi ser här att funktionens värde när x är 3 är minus 9. Det vill säga vår vertexpunkt här, och punkter skriver man då att på det här sättet med en parentes, 3, minus 9. Det är alltså vår x-koordinat och y-koordinat. Så svar skulle då bli svar. Vertex är när x är 3,9. Eller minus 9, så. Och vi kan här också titta då, ange funktionens största respektive minsta värde. Det minsta värdet i det här fallet, det ser vi ju, det är vid vertex. Så den är minus 9. Och största värdet, ja vad blir det? Ja, går vi till höger så ser vi att funktionen går uppåt jättemycket. Går vi till vänster så går den uppåt jättemycket. Så där finns det inget stopp på den här utan det blir oändligt stort här och oändligt stort där. Så vi har inget max utan det blir jättestort. Så det minsta värdet är minus 9.